fokus alltid. Hej mamma Kero! Hej Elin, när vi når igen. Jag har saknat dig. Jag har saknat dig. Och då bor vi ändå nära varandra. Ja, precis. Så vi ses ju oftare än vad vi kunde. Mycket oftare än förr. Men det man kan vara med mamma varje dag. Precis, man kan vara med Elin varje dag. Vi ska, i den här videon så ska mamma hänga med hela videon. Vi ska göra ordning vardagsrummet. Det ska bli roligt. Och det känns skönt att ha din hjälp, för det är någonting som jag känner lite. Ja, det blir för mycket annars. Ja. Det blir för mycket för en enda person att göra. Och roligare att fixa tillsammans och sånt. Kan man stå där och måla bara bla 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 och sjunga och... Ja. Vi står nu med bilen utanför Nordsjö Design. Heter det, va? Ja, idé och design. Ja, här ska vi köpa lite färg för att ni får se när jag kommer hem, så ska jag visa. Yes. Vi börjar med det. Vi börjar köpa färg och så får ni se. Vilken mängd! Busar ordentligt. Det är minus 6 grader och vind. Då känns det alltså som minus 15 typ. Kanske mer. Men vi är norrlänningar, mamma. Ja, men det är vi ju. Nu tänkte vi att vi ska passa på att gå lite på second hand. För om vi nu ska göra ordning i vardagsrummet så kanske man behöver ha något litet extra och inreda med. Så vi tänkte att vi tar Röda Korset här en sväng. Men jag såg någonting när vi körde förbi här i skyltfönstret. Eller den kanske inte var så fin. Jag tycker den var söt, om det var den du menade. Ja, det var den jag menade. Jag tycker den var jättesöt. Alltså jag vill bara låda. Lite presentpapper i. Det är precis sånt här jag behöver. Därför att jag vill ha en, för vi har ju, alltså fåtöljen ser ut så här, så på insidan så vill jag bara ha någon man kan ställa, typ en dricka om man. Och jag försöker se på Marketplace men jag hittar ingenting. Nej, den där var det där är också. precis. Den var ju fin yta på den. Ja. Den är ren, alltså enkel. rena linjer. Ja. Kolla vad läckert. Nice. Man kan gömma sina grejer lite. Coolt. Det kan behövas. Jag är så glad just nu att vi hittar det här samma dag som vi ska börja med den här makeovern. För jag bara, så tråkigt att göra en makeover så kan jag inte göra klart det 100% när jag verkligen behöver en sån här. Så att... Men så här ser vårt vardagsrum ut nu. Och det behöver akut hjälp. För det första, det som vi har fixat färg till nu, det är ju att den här tv-bänken ser bedrövlig ut. För att jag har haft dem på olika ställen, så därför har de olika färg. Så den här ska vi nog måla i samma färg som listen och allting och dörrarna som är här intill. Kommer nog bli snyggt. Och jag önskar att vi ska lista ut någonting. Men jag vet inte om vi kommer göra det i den här videon, men något sätt som vi kan få hänga upp den här tvn på väggen. Så att den kommer upp lite. Så att man kan dekorera här ovanpå. Jag tror det hade blivit nice. Så inte tavlor på väggarna. Här är det liksom som ett hål bara i hörnet. Så här tänkte jag antingen att vi ska ha det här bordet som jag hittat på second hand nu. Eller om jag ska ha det där och vi löser någon annan grej här. Vi får se. Och här har vi då det här skåpet som har hängt med från förra stället. Som behöver ställas i ordning så att det blir lite finare här uppe på.
Och sist men inte minst så har vi då det här hörnet här där vi har våran eldstad. Så här, så dumt för vi måste dra ut våran router så här långt för att täckningen ska räcka ända in till mitt kontor. Så att vi måste fixa en extender eller någonting. Men här hade det varit nice att ställa någonting som täcker för all elektronik och bara kanske eventuellt ha våran andra gran här. Så vi får se vad det blir. Tror du mamma? Jag tror det blir bra när det blir klart. Jag är glad att du är här och hjälper till. Can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand you let me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Jag har rensat ur vardagsrummet nu så att det bara är the basics kvar. Så att nu är rummet redo för att börja inreda och det känns så himla nice. Och det som också känns nice är att mina skåp står färdigmålade nu i kontoret och bara väntar på att lyftas in. Så mamma ska komma hit igen för vad blir det? Tredje dagen i rad så kommer hon ut hit och ska hjälpa mig. Så det ska bli skönt, det ska bli kul, det ska bli nice att se hur det blir. Jag är pirrig, jag har längtat efter det här ögonblicket. Nu kör vi. Välkommen. Thank you. Titta vad fint det blev. Jag älskar den här sidenmatta. Ja, det blir väldigt bra. Ska vi bära in då? Ja. Jag funderar på, den kanske vi har ytterst, för jag tror att den var bättre målad. Det är inte som att jag gått omkring här själv och sjungit, utan det är när du har kommit. Jag vet inte vad det är med mig, för vad jag än säger så sjunger Urban om det. Du har den här inverkan på folk. Okej, nu tar vi stekt bara. Lila de såg ut i huset. Och sen så i och för sig så är det bara de som är mot fönstret som känns så. Det känns inte så här uppe. Nej. Nu tänkte jag att jag ska försöka få upp lite tavlor på väggen här så att det blir lite finare. Och jag har redan fixat i ordning 2 utav tavlorna här. Med lite sköna John Bauer vintermotiv. Sen har vi den här bilden som jag vill få in i den här ramen. Och det här är en av många, de här också, second hand-fyndade ramar som jag har hittat och älskar. Och det är ofta så när man har second hand-fyndade ramar att de är tejpade på baksidan och att de inte har de här traditionella liksom flärparna, metallgrejerna som man liksom bänder upp som moderna ramar har. Så att man behöver liksom rama in de här på ett speciellt sätt. Det har varit lite bökigt fram tills dess att jag hittade det här verktyget. Det har liksom förändrat allting i den här processen. Det är som en, vad ska man säga, nästan likt en häftpistol. Bara det att den skjuter in sådana här metallflärpar som de här moderna ramarna har. Så att man kan förvandla sin second hand-fyndade ram till en modern ram. Var hittar du den? Jag tror jag köpte den på IB Wahlströms. Ja, det gjorde jag nog. Jag länkar ner i beskrivningen. Det man behöver göra först är att man liksom bara får bort tejpen. Så du brukar bara ta någonting som är någorlunda vasst.
och dra. Du skulle kunna köpa ett sånt där rakblad i hållare. Det har jag, men jag hittar inte. Det går så bra så det här. Det man letar efter är ju alla de här metallpiggarna som finns någonstans under tejpen. För att få bort de här så behöver man som någon liten tång. Och jag har såna här som jag köpt för att jag vill göra smycken någon gång i tiden. De är perfekta att ta bort såna här med. Så nu ska vi göra det roliga nu då. Och så ska vi sätta tillbaka allting. Så det börjar med passepartout. Om man är ute efter en passepartout som om det inte finns till second hand-ramen så kan man måttbeställa på BGA. Så det ska jag också länka ner. Så det man gör är att man skjuter bara in det här verktyget med den här fronten mot kanten. Sen så får man typ försöka hålla emot på andra sidan för det kommer bli en 700-dels kraft när jag trycker av här. Och sen så håller jag emot och så trycker jag bara. Kolla! Så nu har vi en liten sån där som pigg som vi känner igen, va? Fattar ni? Den är så satisfying! Så ni förstår varför jag älskar den här. Alltså det var så, man blir typ besatt och vill bara fortsätta bara plocka fram nya second hand-ramar och köra igen. Kommer du ihåg vad den kostade? Den var ganska dyr. Jag tror den kostade typ 1200 kronor. Ja, men det är ju värt det. Ja, jag tänker så här att för min del så hade jag typ kunnat lägga ut den här så att folk i närområdet skulle kunna hyra den här av mig. Så att jag tänker ganska mycket på det, att det är onödigt att alla har en sån här hemma typ. För att så mycket tavlor har man inte. Men man kan gå ihop några och skaffa en sån här. Eller, ja. Precis. Second hand-butikerna borde ha en sån här som man kan hyra, kan jag tycka. Vi får öppna en sån butik då, Elin. Vi får göra det. Jag börjar tappa energin här så vi ska ta lite paus och dricka te. Men jag tänkte bara visa en sista grej innan vi pausar. Och det är att vi köpte den där bonaden på second hand som ni såg i början. Och jag var så tvek. Alltså vi sa så här att antingen kommer jag använda den eller så tar mamma med den hem. Men jag tror att den kommer vara nice här på väggen ändå. Wow, vänta. Och så är det jätteskit på rutan, skitsamma. Skitsamma! Wow. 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 Shit. Det är så fint. Och vad fint det var. Farten här. Gaze upon the sky, Christmas on my mind, somewhere from a place up high above.
Den här var ju fin. Jättefin. Den här följer jag verkligen för. Jag tycker du ska ta den. Va? Den föll för dig. Nu tror jag att vi har valt mammas. Jag har valt den. Och jag har valt den. Synd att den inte kommer behålla frosten, men jättefin. Ja, men himla härligt ställe att åka och köpa sin gran på. Jag kan verkligen rekommendera. Rekommend. Vad heter det nu? Värmagården. Värmagården utanför Skultorp. Ja, söder om Skövde. Hope will find its way to you. Vilken fantastisk dag det här är. Det är perfekta dagen att handla julgran på. Alltså, det här är julmagi. Alltså frost, sol, dimma. Alltså ni ser ju, det bara gnistrar om allting. Alltså det där kommer bli... Alltså man vill ju nästan bara ha en gran som står utanför så. Alltså jag tar inte in den. Vi skiter i det. Men tjena pappa. Eller hur? Vi kollar på det här va? Den är perfekt. Eller hur? Helt perfekt. Det har ni gjort bra. Helt otroligt. Ska jag ställa den utanför? Ja, som vi brukar göra. Om du kommer förbi. Alltså det är så jäkla fint med en gran utanför. Riktigt fint då. Den var ju riktigt fin. Perfekt var det. Ja, det är fint. Var det fint där att hugga? Och, fast de hade ju huggit De väl. hade ju huggit de här granarna. Ja, de där var Så hugga. de stod uppställda och så. Men det var jättefint där ute. Ja, vi ska visa bilder sen. Var var det någonstans? Åt vilket håll? Skultorp typ. Ja, okej. Alltså den här otroliga frosten som var ute när vi köpte julgran har kommit hem till oss nu. Och jag sitter här och ska slå in en hög med böcker i lite band. Precis som med tavlan här borta. Jag kan på inget sätt ta cred för den här idén med att slå in böcker och tavlor och sådär. Utan det är någonting som jag har sett på Insta, på YouTube. En tjej som jag följer där som bor i New York. Och hon har helt fantastisk stil. För mig att hon heter Shelby. Helt gudom. Alltså jag älskar allting med hennes hem. Även när det inte är jul. Så nu tänker jag att jag skulle implementera lite av hennes stil hemma hos mig. Jag har i alla fall ringt och kollat upp nu att man kan köpa ett väggfäste till tvn. Så därför tänker jag att jag ska styla här. Jag kommer inte hinna skaffa det väggfästet och sätta upp tvn innan den här videon ska ut. Men ni kan ju föreställa er i alla fall att tvn kommer sitta här på väggen. Och så inreder vi lite fint här nere så länge. Det är så kul att den här ljusstaken den fyndade jag på loppis för 2 år sedan ungefär. Och jag har faktiskt inte haft tillfälle att använda den förrän nu. För att den har inte passat någonstans. Jag är så glad att jag behållit den för den sitter... den är perfekt här. Sist men inte minst så tänker jag mig bara ett litet träfat. Jag vill få in det här trä från resten av rummet in i den här sidan. Så att det ska matcha lite bättre. Och så har jag bara lite julgransdekoration. Så det ligger här.
skulle vilja ha en filt som hänger här. Och i en drömvärld så skulle jag vilja ha en lite blågrå filt som binder ihop lite mina skåp som står där borta som vi precis har målat. Som kanske blev aningen snäppet lite för blå för min smak. Men jag tänker inte måla om dem utan jag får helt enkelt försöka inreda så att de passar bättre istället. Vilket betyder att jag behöver få in mer blått i det här rummet. Har massa planer för våren att man skulle kunna dekorera med blått här, men nu är det jul. Så att jag pluggar fram vad jag har. Och det enda jag kunde komma på som skulle kunna matcha och som är i min stil är en handduk. Som jag tänker kanske egentligen inte är 100% optimal för att det är en handduk. Men den får in den där blåa tonen som jag är ute efter. Så vi kör. Den här från förra året som jag gjorde av våra katter, Pasha och Stockholm. Jag skulle också vilja slå in lite mer paket och ha under granen i och med att vi inte har någon matta här. Så att det går hela vägen runt. Alla de paketen som är här, de är tomma. Så att jag har bara slagit in dem för att ha som dekoration på julen. Och de tar jättemycket plats i förrådet. Men det är ändå värt det. För att ja, men det blir så snyggt med paket under granen. Jag är bara trött. Det är inte varje dag, jag på att säga. Det är inte så ofta som man gör klart en sån här, eller jag gör klart en sån här makeover på 6 dagar. Från början till slut, alltså från införskaffning av färg och vara på second hand och såna här grejer till att måla, till att få in allting och inreda och filma kalaset, skaffa julgran, klä julgranen, klippa ihop allting och få upp det här på söndag morgon. Alltså
Ibland så behövs det lite spark i baken också, för att förmodligen så hade jag skjutit på det här jättemycket om jag inte hade tagit tag i det nu. Så det känns bara skönt att få liksom rycka av plåstret och göra det här snabbt. Och det blir så fint. Och det blir så mysigt. Och det är bara några små saker kvar. Eller det är en små sak kvar. Och det är ju att skaffa fäster till den här tvn och hänga upp den på väggen. Det här är allting för den här videon i alla fall. Hoppas att ni har tyckt att det har varit roligt att hänga med. Och så ses vi snart igen alltså. Hejdå!